på det. För det är nämligen så här också att juryn har alltså ett specialpris också. Och då tänkte jag att ni kunde dela ut det på en gång. Så att om Silence bara tar det där. Och så delar ni ut det. För det kan vara värt. Tack, grabbar. Ja. Juryn har nämligen ett specialpris också. Och det går till vad då? Ja, alltså mikrofonskräck. För en ohämmat fräck telefonterrorism. Vars verbala slapstick redan blivit stilbindlande i såväl svensk radiounderhållning som i den av tradition högklassiga svenska humorgenren. Hassan 1-3. Så finns det som är Hassan. Det finns ändå en flin. Ja, den ska inte som han är full mugg. Men det skulle men en och så det är jätte och så men flugan. Och ja, kör över den. Jag avsnittar med en sån. Nu är det jättekul att ha med en sån. Och ja, det finns en liten som... Vi kör över den. Tack så hemskt mycket. Tack. Okej. Stort grattis till Hassan. Årets specialpris. Nu är det dags för kvinnan som redan har vunnit. För kvinnan som redan har vunnit två pris, Lisa Ekdahl! Öppna upp ditt fönster, slå upp ditt.